Som ljust fast på natten. Så mycket vet jag att det är natt. Men varför är det på fotbollsplanen? Mm, exakt. Alla människor är på låtsas de är gjorda av metall. Men jag tycker om dig. Och det är inte på låtsas liksom. Ville! Vad har du gjort? Sätt dig upp. Kom. Vad har du gjort? Tack för att du kom. Är du verkligen här? Vad fan vill du? Du är så fin. Oh, du är så fin. Jag är arg på mig. Let's start a revolution. Varför då? Nej, lämna mig inte. Nej, men... Räcker. Okej. Okay.